Jo, hörni, hjärtligt välkomna hit till det här cykelstället i Sköllersta. Cykelmuseum vill jag ju gärna kalla det. Och jag har samlat cyklar hela livet. Och kanske framförallt smågrejer. Alltså cykelmärken och skyltar och sådär som vi ska gå och titta på som jag har där inne sen. Men vi har kommit överens om att vi gör så här så att det inte blir så, utan ni har chans att fråga och så trångt jag ska berätta. Vi delar upp oss i två grupper.